Så välkomna till en helt ny video. I dagens video, hur bra är jag på datorn om det delas? Jag vet inte hur mycket det är. Och bara så ni vet, jag blev bannad på mitt andra konto från stream också. Det var någon, alltså det var någon liten person som var inne på min stream. Jag ska starta klan kanske. Och så kommer de banna. För att han fick inte vara ledare i klanen, för att han vann inte över mig eller för en vän. Så han bannade mig på mitt andra konto. Fett kul, blev bannad på två konton. Vad jag har gjort liksom. Det är nice att vi är tillbaka med lite mer Fortnite-videos igen. Det var länge sedan. Kommer nog någon montage om någon dag. Jag blir mycket bättre på datorn sen sist alltså. Här kan jag få styra min mus. Jag tycker vi landar. Kom on nu. Oj, nu råkar jag hoppa. Kom nu, Words. Man kan inte ha mer än 999 guld. What? Jag blir mycket bättre på cranka och sånt. Så det är fett nice. Gege, ingen vapen. Jeez, man. Alltså min mus funkar inte riktigt. Han har skaffat en ny mus sen sist. Den är mycket mindre och mycket skönare. Den ligger mycket bättre än min hand. Loki, jag blir crack på datorn nu alltså. Jag blir mycket bättre än förr. Det är för att jag tränade jättemycket igår. På min 24 timmar, eller på min 24 timmar, på min 6 timmars rum. Hallå, jag kan inte skjuta. What the fuck? Jag kan skjuta. Oh my god. Jag ska fixa mina settings sen. Så jag laddar, eller så laddar typ på F och sen pickaxe på tab. Men nu är jag tvärtom. Det känns som att man möter sämre när man spelar på keyboard och mouse. Det är du.
jäger. Ja, han var borta också. Jep. Okej, vi kör igen. Men ni får gärna kommentera om vi är bättre eller sämre. Sen hoppar vi in i creative. Eller skit, vi gör det bara nu. Så får ni se lite när jag bygger och editar och sånt. Det är det jag blir mest bra på. Så. Ja. Det är väl typ det jag blir bättre på. Edita. Okej, kör vi här. Jag vill lämna. Hallå? Okej, Schumann, tänkte jag säga. YouTube. Vi är sjukt nära. 130 följare. Jag tittar just nu hur mycket följare du har. 128 följare har vi. Och nu ska jag titta hur många som inte prenumererar, som kollar på mina videos. Alltså det är sjukt många som inte är som... Det är, jag tror det är typ hälften. Så ni får jätte gärna prenumerera. Det helt gratis. Om ni inte har ett YouTube-konto eller så, skaffa er lite 2 sekunder. Alltså det tar jätte... Alltså det är verkligen värt. Det tar inte alls lång tid. Ni kan vara med på tävlingar, på andra streamers och på mina då. Och sen titta här. Det är 60,6% som kollar på mina videos men inte prenumererar. Alltså, tack för att ni kollar på mina videos, men prenumerera, det uppskattas. Det är det enda jag ber från er, att ni prenumererar och likar och stöttar min kanal. För att jag gör det för er. Jag sitter här och gör videos för er. Så ni får jättegärna prenumerera. Men ja, nu kör vi. Nu lägger min pig. Ja, det var... Så det uppskattas verkligen om ni prenumererar. Inte varför jag tog den där vapnen, men... Åh, oh, nej, så. Jag blir bättre på att cranka. Sen jag behöver jag inte titta lika mycket på tangentbordet. Det började jag med förut. Nu kan jag titta på skärmen. Nu tittar jag på tangentbordet. Alltså då hamnar man alltid i det läget när jag inte tittar.
Man hamnar alltid i det här låsta läget nu. Man hamnar i den här. Som en lucka typ. Nu sitter jag inte. Eller nu sitter jag inte på tangentbordet. Oj. Du, så kan det ändå också. Man hinner mer se liksom vad som händer. Det var väl allt för den här videon. Glöm inte att like och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hej. Då hej då bara.